Vilket biljettpris ger sen då maximal intäkt? Och Då kan vi titta på intäkten här. Så här har vi en negativ X2 term. Så vi har en negativ X2 term i den här intäkten i, i funktionen. Vilket ger ett maximum. Vi tittar först att det går att bestämma ett maximalt värde. då Och det går det ju. Så Sen sätter vi då derivatan för den här då funktionen, intäktsfunktionen, lika med noll. Och räknar ut vilket värde som ger då det här intäktsmaximum. Så jag deriverar. Den här funktionen då, så jag deriverar den här. Och då den här konstanta termen försvinner så det blir 3000 här. Minus 100 gånger 2, det är 200x sådär. Och sen sätter jag i prim lika med 0 Och det ger att 3000 minus 200x är lika med 0 Alltså 3000 är lika med 200x och sen så delar jag med 200 där delar med 200 där och då får jag då ta bort två nollor där ta bort två nollor, 30 genom 2 det är 15 så jag får 15 är lika med x här. Så en prishöjning på 15 kronor ger den här maximala intäkten. Så en prishöjning På 15 kronor ger den maximala intäkten. Så svar då. Priset på biljetten. Ska sättas till. Det här är ju då biljettpriset från början och så sen ökningen är X. Så det blir ju då 50 adderat med X som är 15. Så det blir 65 kronor. Ska sättas till 65 kronor. För att maximera intäkten.